Det här trädäcket ska ha räcke, kjol, fris och trappa. Anpassa stommen för detta innan du lägger trallgolvet. Använd stommens tryckimpregnerade stolpar 95 x 95 mm som staketstolpar och som stöd för sidornas inklädnad, den så kallade kjolen. Avståndet mellan plintarna som bär stommens stolpar är högst 2 meter och det mellanrummet ger god stabilitet till både staketet och kjolen. Trädäcket ska ha en trappa på höger kortsida. Sätt extra stolpar för att fästa staket och trappräcke. Mät avståndet från marken till överkanten på det tänkta staketet. Öka måttet cirka 30 cm och kapa till stolpar av 95 x 95 mm tryckimpregnerad furu. De kapas till sin slutliga höjd när staketet byggs. Sätt stolparna till räcket på plats. Lyft upp dem 5 cm från marken för att undvika att ändträt suger fukt. Fäst stolpen från utsidan av bjälklagsregeln med 2 stycken 6 x 100 mm rostfri skruv. Eller skråskruva med 4 skruv från insidan. Mät avståndet från bjälklagets underkant till stolpens underkant. Och kapa till 45 x 170 mm skruvreglar. Skruva fast dem på stolparna med 2 stycken rostfria träskruv, 6 x 100 mm, för att få ett jämnt stöd för kjolen. Jacka ur skruvreglarna där plintbeslag sitter i vägen. Fäst en cirka 60 cm lång spillbit av regel med 2 skruv på ramens insida där stolpe saknas. Kapa till och fäst en skruvregel som når från ramverkets underkant till cirka 5 cm över marken. Förbered för fris. Sätt extra bjälklagsreglar som stöd under trallbrädorna när du ska rama in trallgolvet med en fris. Bestäm frisens bredd. Mät från den yttre bjälklagsregelns utsida och markera med streck på den bakre bärlinan. Markera regelns placering med ett kryss. Markera även på frontregeln. Mät och kapa till en bjälklagsregel 45 x 170 mm. Sätt en balksko i regelns ena ände. Se till att ha viss distans mellan regel och balkskons botten. Fäst med 4,8 x 40 mm rostfri ankarskruv på båda sidor om bjälklagsregeln. Placera regeln vid markeringen på den bakre bärlinan och fäst balkskon i bärlinan med 3 ankarskruv på vardera sida. Justera mot markeringen på frontregeln och fäst med 2 stycken 6 x 100 mm rostfri träskruv. Fäst den andra regeln på samma sätt. Skråskruva med 2 stycken 6 x 100 mm skruv i den mittre bärlinan.
Mät avståndet mellan stödregeln och den yttre bjälklagsregeln. Och kapa till kortlingar av regel 45 x 170 mm. Placera kortlingarna på CC 600 mm med start från den inre bärlinan och i nivå med stommens överkant. Fäst varje kortling med 2 stycken 6 x 100 mm rostfri träskruv genom den yttre bjälklagsregeln. Och skråskruva i andra änden med 2 stycken 6 x 100 mm rostfri träskruv. Sätt ytterligare kortlingar i hörnen för att skapa stöd under de geringssågade frisbrädorna. Sätt kortlingar på andra kortsidan på samma sätt.